Var det verkligen så? Ja, men jag tycker det är bra. Eller hur, det behöver inte vara jättemycket jämt. Tänk på hälarna! Har du koll på honom lite? Kalle. Eller Carina? Kalle. Det var en hund. Det kan inte jag. Lik. Och så är det så. Lik. Så. Kalle. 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 Kom hit. Kom Kalle. Lik. Lik. Det är inte bara att jag ligger åt honom. Aha. Du måste be om lik åt honom. Be om lik. Vad ska jag säga då? Hur kör man? Kan du lägga den? Nej. Kan du be få ligga ner? Ja, just det. Har du något snubbigt? Han har inte alls samma tryck när vi går här. Hur gör du mig, Kalle? Mamma! Mamma! Vi måste... Kalle! Mamma, jag ska gå in och hämta den här örontopsar. Till Kalle, han har djur i öronen. Så där!